varje gång vi är och lyssnar dig på varje gång vi brister hela salen brakar loss och skriker mer. Och hon kan för sig i stricken där hon dansar fram på micken och musiken kommer hos mig helt enkelt med det blå. Det är bara jävla saker, det är inte någon som klagar när som vi har dansat på. Det är hela salen nu. Ingen mening men fria under veckan drar Sofia hem till fyra barn och man utan för kullan. Hon ska laga något och bygga och ta vara på sin skicka. Man är hamnat ut med grabbarna på rullan.